Mario Vargas Llosa, es una alegría para todos nosotros de tenerlo a usted aquí en el Teatro Dramático de Estocolmo. En su obra, diría yo, hay una serie de rasgos dramáticos, aparte de que también embarca piezas teatrales. Y bueno, hoy día abrimos la escena para el arte de sus novelas. Una de las primeras de estas novelas fue La Casa Verde, del año 1965, acerca de una casa burdel, que se llama así, precisamente, La Casa Verde, y sobre cómo su casi mítica presencia en Piura afecta las vidas de los personajes. ¿Podría contarnos algo sobre la región del norte del Perú, donde tiene lugar la acción de esta novela, de la ciudad de Piura, que usted llegó a conocer de niño, creo, y en general del ambiente medio tropical, medio mágico que reina en esta novela? Mario Vargas Llosa, det är en stor glädje för oss alla att ha dig här på Dramaten i Stockholm. Och i ditt verk så skulle jag vilja säga att det finns dramatiska drag, men sen har du också skrivit verk för teatern. Och idag ska vi öppna upp scenen för dina romaner. Den första romanen vi ska tala om är Det gröna huset från 1965, som handlar om en bordell med samma namn. Och vi ska se hur den mytiska närvaron beskrivs av den här bordellen i Piura och hur det påverkar romanfigurernas liv. Och ja, jag ska be dig att berätta lite om regionen i norra Peru, om den här staden Piura som jag tror att du lärde känna som barn, och lite om den här halvt tropiska, halvt magiska verkligheten. Pues estoy muy contento de estar en este bello teatro para tener esta conversación. Todas las novelas que he escrito han partido siempre de algún recuerdo personal, ¿no? La memoria ha sido siempre la materia prima para mí de la fantasía, de la invención. Y fue también el caso de La Casa Verde. Yo viví en Piura 2 años de mi vida, cuando tenía 11 años de edad y luego cuando tenía 15. La Casa Verde nace sobre todo de mis recuerdos de esa primera experiencia piurana, cuando tenía 11 años. Piura es una ciudad en el norte del Perú, rodeada de desiertos, un paisaje muy distinto del que yo había conocido hasta entonces. Había vivido en las montañas, en la sierra. Y lo que me sorprendió mucho de esa estancia en Piura fue la existencia de una casa efectivamente verde, pintada de verde, en el arenal piurano, sobre la que había una serie de mitos, de prohibiciones, lo que excitaba enormemente la curiosidad de los chicos de mi edad en el colegio en el que yo estudiaba, que era un colegio religioso. Era una casa que nosotros asociábamos a la idea de pecado, de prohibición, de sexo, y todo eso pues hacía que, por una parte, esa casa nos inspirara mucho miedo y al mismo tiempo una irresistible atracción. Bueno, pues La Casa Verde es una novela inventada, fantaseada, a partir de esas imágenes de infancia de Piura. Ja, jag är också väldigt glad över att vara här på denna vackra teater för detta samtal. Alla romaner jag har skrivit har sin utgångspunkt i ett personligt minne. Det är mina minnen som är råvaran för min fantasi. Och det är också fallet med Det gröna huset. Jag har bott 2 år i Piura. Vid första tillfället när jag var 11 år och sedan den andra gången när jag var 15. Och det är det här första gången jag var 11 år som är utgångspunkten för Det gröna huset. Piura ligger i norra Peru och det är omgivet av öken. Och det var ett väldigt annorlunda landskap mot det jag var van vid. Jag hade bott i bergen tidigare. Och i Piura, vad som överraskade mig väldigt mycket där var det här grönmålade huset, det gröna huset, mitt i sandöknen i Piura.
Och det här huset var omgivet av myter och förbud. Och det gjorde mig och mina skolkamrater nyfikna. Vi gick i en religiös skola. Och det här huset förknippades med synd, förbud och sex. Och det gjorde oss rädda. Men samtidigt så hade det en oemotståndlig lockelse, naturligtvis. Så det är det som är utgångspunkten för berättelsen i det gröna huset.